Nej men, Evelina, ligger du och slör upp och hoppa? Vi ska träna. Och skipper. Evelina, ligger du här och slösar på dagljuset? Upp och hoppa, vi ska träna. Anna skipper, är det du? Men Evelina, ligger du här och slösar på dagis? Upp och hoppa, vi ska träna. Du ska bygga muskler och bli större. Men Anna skipper, är du här? Vilken överraskning. Ja, och du är ju finklädd med kavaj och allt. Det var som att du visste att jag skulle komma. Det vet du vad vi ska göra? Berätta. Du ska gå upp i vikt. Du, vi ska ta en tur till ICA. Ja, yes. High five. Evelina, ligger du här och slösar på dagljuset? Upp och hoppa med dig! Anna skipper, vilken överraskning! Vad är du här? Jag ska hjälpa dig att gå upp i vikt! Ja! Ja, och du sov med kavajerna. Det var som att du visste att jag skulle komma. Inte visste jag det inte. Nej, men vet du vad vi ska göra? Nej. Vi ska gå till ICA och köpa chips. Det hjälper dig på traven att gå upp. Nachos på det. Ja, nachos. Pink.